Den här antennen kallar vi GOA02. Det är en rundstrålande antenn med högre antennförstärkning. Den täcker frekvensband från 800 MHz upp till 2700 MHz. Och det här gör att den passar GSM, 3G och 4G-näten i Sverige. Den enda operatören den inte kan hantera är Net1. Den här antennen den har 4-5 dB förstärkning, vilket är ganska bra, framförallt då att den har det genom hela frekvensbandet. Den här antennen är tillverkad i ett robust plastmaterial och när du får den från oss så sitter det då ett vägg- eller maströrsfäste på baksidan. Och det du behöver göra det är att ta loss det här fästet och lossa på kontramutter och bricka som sitter i botten. Montera fast det på maströrsfästet med taggiga brickan innerst och sen muttern. Så drar du fast det gärna med en skiftnyckel. Sen finns det då två stycken maströrsklammer som ser ut som slangklämmor som du kan föra in i väggfästet och sätta runt antennmasten. Det går också bra att montera fast den här antennfästet mot en vägg till exempel. Det finns gott om hål för det. Det finns också hål för att sätta fast antennkabeln med hjälp av ett buntband för att få en bra dragavlastning. GOA02 är en genomtänkt antenn för alla mobilnät utom Net1 och dessutom fungerar den bra på låga wifi-bandet. En prisvärd lösning för dig som behöver lite högre antennförstärkning och vill ha en rundstrålande antenn. Mer information om antennen och våra produkter hittar du på vår hemsida www.induwireless.com eller slå oss en signal på 08 659 4300 om det är något du undrar över. Tack!